Hjälpa, jag tar sorogen. Så har jag det här och jag är offentlig. Innan jag tar köket, jag väntar på att ta köket. Klockan 12, men jag har rast, det har jag. Men jag, det har jag. Men jag har rast helt egentligen, jag har ju snart datatid. Men innan det ska jag ta köket faktiskt. Jag har ätit lunch precis, spaghetti och kött. Köttfärs, sås precis. Det var väldigt gott faktiskt. Jag älskar all mat, det vet jag att jag gör. Men den här vloggen är inte om det. Den här vloggen är om min nya sommarlåt faktiskt. Alltså jag står faktiskt. Fast jag är klar med den. Fast ja, texter i alla fall. Men det jag ska göra, det är att lägga in de här ljuden. De här effekterna och instrumenten bara. Och spela in min röst såklart. Min låt heter faktiskt I sommarnattens ljus faktiskt. Den är jätteny faktiskt, jag har aldrig gjort det någon gång. Det var så gången. Jag har sett in min tarik än så länge. Eller min kollega, min familjevän som jag egentligen Ulrika har jobbat här med idag faktiskt. Ni kanske ser vad jag är kanske. Jag är i köket här på jobbet. Men det som jag sa precis, det stämmer. Tiden är hon ändå som sa precis ändå. Innan jag rycker upp nej den om det som jag sa precis om en sommarlåt. Att jag ska göra att jag nästa år. Eller jag ser klar. Jag ser klar den nästa år. Så jag sa precis egentligen. Jag tänker bara. Okej. Okay. Okej, okay, nu vet jag. Victoria ska göra klart sin sommarlåt som har precis börjat. Victoria ska göra klart sin sommarlåt i nästa år. Och hennes sommarlåt heter I sommarnattens. I nästa år så ska Victoria göra klart sin sommarlåt. Och den tänker jag nu. Victoria ska göra klart sin sommarlåt som hon ska göra nästa år och låten heter I sommarnattens ljus. Missade den här vloggen, det var så faktiskt. Det ska fast jag skrev texter igår faktiskt. Nästa gång jag ska göra sån här text in på måndag igen faktiskt. Och då är det inte om sommarlåt och nej, utan då är det om min nyårslåt att göra i år. Det är lite avancerat faktiskt, men jag ska göra det. Klart för nyår igen heter den. Och såklart det ska bli också till och med också. På tal om det ingenting. Arvingen har precis gjort en ny låt igen. Nu är det jul. Så hur det går. Jag har hållit på att ladda upp tre nya vloggar. Precis fast privat hemliga. Varför jag säger det. Faktiskt. Just nu. Men här är offentlig. Faktiskt. Jag ska säga det ändå nu. Alltså bara. Ja, såklart. Och du vet vad jag börjar reva in med. Så visar jag kanske. Eller jag. Här. Oj. Här faktiskt. Det är bara fiskar och korallrev och annat. Och. Rocko. Snäckor och sjöstjärnor. Och bläckfiskar och. Och en haj som snart till och med. Och magneter så det är. Så vi håller på med att börja göra det här faktiskt. Faktiskt. Igår så tog jag faktiskt. Idag tog jag lite grann till. Faktiskt på min haj. Så är det igår. Alltså min haj faktiskt. Är det igår. Faktiskt. Men om det är mer av det här som vi håller på med. Så tar barriärrevet. Och jag vloggar om det. Att jag har hållit på med det. Faktiskt. Okej. Victoria och Victoria och hennes kollegor. Håller på att göra djur till sig. Det kan vara Victoria och hennes kollegor. Håller på med att. Vi på Helleberget har. Victoria och hennes kollegor håller på med att göra några djur till våra barriärrev som vi har här i köket på Helberget. Missa den här vloggen. Eller ja, så här.
Okej. Hör ni vad? Victoria och hennes kollegor håller på med olika djur till våra bergarev som jag har på den gula avdelningen här på Hellberget. Missade ni den här vloggen, ja. Det är ärendet som precis. Ändå. Så missade ni den vloggen, tänker jag. Med om hajar kommer det också. Så jag betalar det. Jag har en till vlogg om det sen. Det är idag men någon annan dag. Faktiskt. Okej. Okay. Victoria och hennes älskling brukar kolla på hajar ibland. Och liksom, okej. Hörde. Okej. Victoria älskar hajar. Det passar ju perfekt för hon. Victoria och hennes älskling tittar på hajar. Victoria och hennes älskling kollar alltid eller ibland gör det. Victoria och hennes älskling kollar ibland på hajar på hennes dator. Nej. Vad var det? Jag vet inte vad det heter. Ja. Men jag sa att de skulle bli i alla fall. Men jag sa sig så här. Okej, nu har det. Okej. Victoria tycker om att titta på hajar. Victoria tycker om att titta på hajar. Det gör hon, sa hon med sin älskling. När hon pratar på Messenger. Missade den där vloggen. Det var inte sant, det gör vi ibland eller sällan. Vad säger du då nu? Jag måste ta mig köket nu. Faktiskt. Förlåt att jag säger det, men jag måste det. Annars måste jag lia som min personal, Nattis. Men vad gör du? Tänk dig nu, du har inte rast, du ser ut att göra så här. Så det är därför jag måste säga då nu på en gång så att slippa få tjat av henne. Så jag glömde på henne i alla fall. Ha den här dagen nu. Men sen när jag låg i alla fall om just om vårt barriärrej faktiskt. Missade det och ha en riktigt fin fredag. Ta hand om och ha en fin helg. Älskar och ha en fin advent. Just det, jag kommer ihåg varför jag ser en till. Nästa år ska jag göra en ny adventslåt. Vi tänder ljus i advent. Tänder. Ja du. Victoria, jag ska göra en ny adventslåt i nästa år. Och låten heter Vi tänder ljus i advent. Missade det inte någon heller. Jag ska ta av köket nu. Vi ses nästa vlogg. Vi ska ha fin fredag och ha fin helg. Ja, ha en trevlig helg och ha fin advent.